vi har bara limma och borrar. Ja just det, har vi. Ja, jag har fått en vin igen. Ska du vara PSA-va? Du sa ju. Ja, men det här är den här. En sån här snärre med röda strängar på. Nej, inte sån. Det ska vara en sån här stål. Ja, men jag har en riktig stålborste. Men ska det vara stål? Ja. Ja, men ta fram den för att känna på den. Du, Kjelle, kom hit och gör lite nytta istället. Jag håller på att leta. Hej, jag har en stålborste här. Fan, är det inte den här hålen? Det här är lite hillibillig grejer, för annars sätter man ju längdskidorna och testar man ju bara den här. Ja, den är mjuk. Den är mjuk. Den är hårdare i alla fall. Nej, jag kan inte. Kan man på tippen eller något? Är det nog hån bara för att dåliga skidor? Nej, det är ingen hån. Rassignol, det är inte så dåligt. Bra märker det. Ja. Jag hade också Rassignol nu. Det åker ju, vad heter det, världsstjärnorna på fortfarande. Ja, fan. Det är bara att de åker inte på samma årsmodell. Nej, det kan de inte göra. De har inte samma valla crew heller som den här. Med sig såna här grejer för. Om du går in så kramar träd och blåser den här. Jag känner sluta blås, please. Ja, jag vet. En hashbrown. Mm. Det litar jag på dig, Jan, att den är god. Det hade ju smakat den för dig. Den var ju god. Fan, man vill så kasta den. Man kastar. Det var inte bra. Kjellet skrattar som en liten. Hela Johan. Ja, snyggt. Bra Kjellet. Ja, det är det. Titta hans timelap här, han har ju bara förfall. Jag visar.
Bläddra då. Eller vi skrattar inte åt dig, vi skrattar åt... Eller vi skrattar inte åt bilden, vi skrattar åt alltså, dig. Asså, vad är det? Liksom, man kan ju tro att han är stalker eller något sånt där. Stackars småflickor som går ut på stan nu. Jag går inte på stan. Nej, nu går det i gränder. Välkommen ut i gruvan eller vad säger man? Ja. Nu är man. Vad har du gjort? Det har jag gjort. Ja. Alltså det är som du inte har någon hav, kanske. Eller jag har. Nej. Så fick jag mig lite mer. Nej, jag var inte med varm. Ah! Ja, vi kör då. Gud, det kommer bli kallt. Ja, ja. Kör på dem. Okej, spring då. Spring? Spring på dig, Karl-Johan. Jag har en shotglas i. Åh, oh, oh, det var fan ganska gött. Nej, det var fan inte varmt när man kom ner. inte sådär varmt som man vill att det skulle vara. Ja, vad står det på termometern då? Jimmy går runt i en cirkel så det vattnet rör sig lite. För det svimmar en pär, men det är ju varmt här borta. Åh, oh, jävlar, här var det kallt. Ja, det var det. På grunderna, på grunderna. Lustiga att se. Så det.
Nej. Fan, då står det där då. Ja, fan. Var den hela vägen, ingen av det fastnade. Ja. Och sen så filmar du när vi drar iväg. Ja, jag filmar, kör. Kör då. Som heter slut på det. Ja, man kan tro det. Ska vi stanna på mitten av ån här? Nu är vi gick sen där. Nej. Ja, men här är det snö. Vågar du hoppa eller? Nu ska vi skaka av han. Oj, det där är vågat. Tänk om någon där hoppar ur igen, då vet jag fan hur vi gör. Somebody to lean.
Backhoppning. Fuck! Kjelle, handsken! Ja. Vänta, kallar du vad han heter? Nej, det är lugnt. Vadå då? Vadå slantar? Ja, kör! Det känns livsfarligt också. Förstår du? Åh, det är det! Nej, vad kul! Han har satt lite i foten. Det är spännande håll. Ska jag gå ut och snacka med en kanske? Ja, det gör vi. Nej, inte det. Jag kan inte göra den här gången. Jag har faktiskt inte gjort det. Ja, god morgon.
catty, igår.